Hej och välkommen till vår massageklinik. Hej, tack. Jag ser fram emot massagen. Vad kan jag hjälpa dig med idag? Jag har mycket spänning i mina axlar. Okej, jag fokuserar på axlar och rygg. Det låter bra. Jag behöver verkligen det. Vill du ha en hård eller mjuk massage? Helst en mjuk, tack. Jag är nybörjare. Ingen fara, jag anpassar trycket. Hur länge varar massagen? Vanligtvis 60 minuter, det går bra. Ja, det passar perfekt. Kan du lägga dig på mage på bänken? Självklart, det är inga problem. Bra, då börjar jag med nacke och axlar. Känns det bra så här? Ja, det känns perfekt, tack. Jag känner redan hur spänningen släpper. Det är målet med massagen. Har du jobbat länge som massör? Ja, i över 5 år här i Stockholm. Vad roligt. Det märks att du är skicklig. Tack, jag älskar mitt jobb. Vilka tekniker använder du mest? Främst svensk klassisk massage och lite shiatsu. Spännande, jag har hört om shiatsu. Den fokuserar på tryckpunkter. Kan det hjälpa mot huvudvärk? Ja, det kan lindra spänningar i nacken. Det behöver jag verkligen. Bra, då jobbar jag vidare med det. Kan jag fråga om du har några tips för hemma? Ja, stretchövningar är alltid bra. Kan du visa några enkla övningar? Ja, efter massagen kan jag visa dig. Tack, det uppskattar jag. Hur ofta brukar du få massage? Inte så ofta, kanske en gång om året. Jag rekommenderar oftare för bättre resultat. Kanske en gång i månaden. Ja, det är en bra frekvens. Jag känner mig redan mer avslappnad. Det är härligt att höra. Använder du några oljor eller krämer? Ja, vi har en lugnande lavendelolja. Doftar det mycket? Lite, men det är väldigt milt. Det låter trevligt. Jag ska använda oljan nu. Okej, jag är redo. Säg till om trycket blir för hårt. Det ska jag göra. Hur känns det nu? Mycket bättre, tack. Bra, då fortsätter jag. Hur länge har du haft den här kliniken? Vi har funnits i 4 år. Det verkar vara en fin plats. Ja, många kunder är nöjda. Jag förstår varför. Vill du ha lite extra massage på benen? Ja, gärna. Mina ben är också trötta. Okej, då går jag vidare dit. Hur mycket kostar en timme? Det är 600 kronor. Det är rimligt. Vill du boka nästa tid nu? Ja, gärna. Nästa vecka. Onsdag eftermiddag finns ledigt. Perfekt, boka mig då. Det är gjort. Tack för massagen, det var skönt. Tack själv, välkommen tillbaka. Ha en trevlig dag. Detsamma till dig.